能够 stånd 能够 stånd 能够 stånd 能够 stånd 关于 handla om 关于 handla om 关于 handla om 关于 handla om 以上 ovan 以上 ovan 以上 ovan 以上 ovan 事故 olycka 事故 olycka 事故 olycka 事故 olycka 冒险 äventyr 冒险 äventyr 冒险 äventyr 冒险 äventyr 害怕 rädd 害怕 rädd 害怕 rädd 害怕 rädd 同意 hålla med 同意 hålla med 同意 hålla med 同意 hålla med 允许 tillåta 允许 tillåta 允许 tillåta 允许 tillåta 已经 redan 已经 redan 已经 redan 已经 redan 借 låna 借 låna 借 låna 借 låna 能够 stånd 能够 stånd 关于 handla om 关于 handla om 以上 ovan 以上 ovan 事故 olycka 事故 olycka 冒险 äventyr 冒险 äventyr 害怕 rädd 害怕 rädd 同意 hålla med 同意 hålla med 允许 tillåta 允许 tillåta 已经 redan 已经 redan 借 låna 借 låna 都 både 都 både 都 både 都 både 也 också 也 också 也 också 也 också 救护车 ambulans 救护车 ambulans 救护车 ambulans 救护车 ambulans 其中 bland 其中 bland 其中 bland
其中 bland 天使 engel 天使 engel 天使 engel 天使 engel 愤怒 arg 愤怒 arg 愤怒 arg 愤怒 arg 任何 några 任何 några 任何 några 任何 några 争论 argumentera 争论 argumentera 争论 argumentera 争论 argumentera 周围 runt 周围 runt 周围 runt 周围 runt 出席 delta i 出席 delta i 出席 delta i 出席 delta i 都 både 都 både 也 också 也 också 救护车 ambulans 救护车 ambulans 其中 bland 其中 bland 天使 engel 天使 engel 愤怒 arg 愤怒 arg 任何 några 任何 några 争论 argumentera 争论 argumentera 周围 runt 周围 runt 出席 delta i 出席 delta i 苏醒 vaken 苏醒 vaken 苏醒 vaken 苏醒 vaken 坏 dålig 坏 dålig 坏 dålig 坏 dålig 棒球 baseball 棒球 baseball 棒球 baseball 棒球 baseball 篮球 basketball 篮球 basketball 篮球 basketball 篮球 basketball 浴 bad 浴 bad 浴 bad 浴 bad 浴室 badroom 浴室 badroom 浴室 badroom 浴室 badroom 海滩 strand 海滩 strand 海滩 strand 海滩 strand 因为 därför att 因为 därför att
因为 därför att 因为 därför att 成为 bli 成为 bli 成为 bli 成为 bli 背后 bakom 背后 bakom 背后 bakom 背后 bakom 苏醒 vaken 苏醒 vaken 坏 dålig 坏 dålig 棒球Baseball. 棒球 Baseball. 篮球 Basketball. 篮球 Basketball. 浴 Bad. 浴 Bad. 浴室 Badroom. 浴室 Badroom.海滩 strand 海滩 strand 因为 därför att 因为 därför att 成为 bli 成为 bli 背后 bakom 背后bakom 相信 tro 相信 tro 相信 tro 相信 tro 属于 tillhöra 属于 tillhöra 属于 tillhöra属于 tillhöra 旁 bredvid 旁 bredvid 旁 bredvid 旁 bredvid 更好 bättre 更好 bättre 更好bättre 更好 bättre 之间 mellan 之间 mellan 之间 mellan 之间 mellan 咬 bita 咬 bita咬 bita 咬 bita 反对 mot 反对 mot 反对 mot 反对 mot 快 blockera 快blockera 快 blockera 快 blockera 血液 blod 血液 blod 血液 blod 血液 blod 吹 blåsa吹 blåsa 吹 blåsa 吹 blåsa 相信 tro 相信 tro 属于 tillhöra 属于 tillhöra 旁bredvid
旁 bredvid 更好 bättre 更好 bättre 之间 mellan 之间 mellan 咬 bita 咬 bita 反对 mot 反对 mot 快 blockera 快 blockera 血液 blod 血液 blod 吹 blåsa 吹 blåsa 顿 trubbig 顿 trubbig 顿 trubbig 顿 trubbig 另一个 annan 另一个 annan 另一个 annan 另一个 annan 听众 publik 听众 publik 听众 publik 听众 publik 无聊 tråkig 无聊 tråkig 无聊 tråkig 无聊 tråkig 任何人 vem som helst 任何人 vem som helst 任何人 vem som helst 任何人 vem som helst 什么 något 什么 något 什么 något 什么 något 无论如何 i alla fall 无论如何 i alla fall 无论如何 i alla fall 无论如何 i alla fall 道歉 be om ursäkt 道歉 be om ursäkt 道歉 be om ursäkt. 道歉. Be om ursäkt. 欣赏. Uppskatta. 欣赏. Uppskatta. 欣赏. Uppskatta. 欣赏. Uppskatta. 打破. Ha sönder. 打破. Ha sönder. 打破 ha sönder 打破 ha sönder 顿 trubbig 顿 trubbig 另一个 annan 另一个 annan 听众 publik 听众 publik 无聊 tråkig 无聊 tråkig 任何人 vem som helst 任何人 vem som helst 什么 något 什么 något 无论如何 i alla fall 无论如何 i alla fall 道歉 be om ursäkt 道歉 be om ursäkt 欣赏 uppskatta 欣赏 uppskatta 打破 ha sönder 打破 ha sönder
亮 ljus 亮 ljus 亮 ljus 亮 ljus 带来 föra 带来 föra 带来 föra 带来 föra 窃听器 insekt 窃听器 insekt 窃听器 insekt 窃听器 insekt 冷静 lugna 冷静 lugna 冷静 lugna 冷静 lugna 首都 huvudstaden 首都 huvudstaden 首都 huvudstaden 首都 huvudstaden 队长 kapten 队长 kapten 队长 kapten 队长 kapten 关心 vård 关心 vård 关心 vård 关心 vård 动画片 tecknad serie 动画片 tecknad serie 动画片 tecknad serie 动画片 tecknad serie 现金 kontanter 现金 kontanter 现金 kontanter 现金 kontanter 城堡 slott 城堡 slott 城堡 slott 城堡 slott 亮 ljus 亮 ljus 带来 föra 带来 föra 窃听器 insekt 窃听器 insekt 冷静 lugna 冷静 lugna 首都 huvudstaden 首都 huvudstaden 队长 kapten 队长 kapten 关心 vård 关心 vård 动画片 tecknad serie 动画片 tecknad serie 现金 kontanter 现金 kontanter 城堡 slott 城堡 slott 原因 orsak 原因 orsak 原因 orsak 原因 orsak 庆祝 fira 庆祝 fira 庆祝 fira 庆祝 fira 世纪 århundrade 世纪 århundrade 世纪 århundrade 世纪 århundrade 某些 vissa 某些 vissa 某些 vissa
某些 vissa 廉价 billig 廉价 billig 廉价 billig 廉价 billig 选择 välja 选择 välja 选择 välja 选择 välja 圈 cirkel 圈 cirkel 圈 cirkel 圈 cirkel 类 klass 类 klass 类 klass 类 klass 聪明 duktig 聪明 duktig 聪明 duktig 聪明 duktig 爬 klättra 爬 klättra 爬 klättra 爬 klättra 原因 orsak 原因 orsak 庆祝 fira 庆祝 fira 世纪 århundrade 世纪 århundrade 某些 vissa 某些 vissa 廉价 billig 廉价 billig 选择 välja 选择 välja 圈 cirkel 圈 cirkel 类 klass 类 klass 聪明 duktig 聪明 duktig 爬 klättra 爬 klättra 滨 kust 滨 kust 滨 kust 滨 kust 搜集 samla 搜集 samla 搜集 samla 搜集 samla 学院 högskola 学院 högskola 学院 högskola 学院 högskola 梳子 hårkan 梳子 hårkan 梳子 hårkan 梳子 hårkan 自在 bekväm 自在 bekväm 自在 bekväm 自在 bekväm 滑稽 komisk 滑稽 komisk 滑稽 komisk 滑稽 komisk 公司 företag 公司 företag 公司 företag 公司 företag 抱怨 klaga 抱怨 klaga
抱怨 klaga 抱怨 klaga 电脑 dator 电脑 dator 电脑 dator 电脑 dator 迷惑 förvirra 迷惑 förvirra 迷惑 förvirra 迷惑 förvirra 滨 kust 滨 kust 搜集 samla 搜集 samla 学院 högskola 学院 högskola 梳子 hårkan 梳子 hårkan 自在 bekväm 自在 bekväm 滑稽 komisk 滑稽 komisk 公司 företag 公司 företag 抱怨 klaga 抱怨 klaga 电脑 dator 电脑 dator 迷惑 förvirra 迷惑förvirra 建立 bygga 建立 bygga 建立 bygga 建立 bygga 祝贺 lyckönskan 祝贺 lyckönskan 祝贺 lyckönskan祝贺 lyckönskan 包含 innehålla 包含 innehålla 包含 innehålla 包含 innehålla 棋 schack 棋 schack 棋schack 棋 schack 中文 kinesisk 中文 kinesisk 中文 kinesisk 中文 kinesisk 巧克力 choklad 巧克力 choklad巧克力 choklad 巧克力 choklad 继续 fortsätta 继续 fortsätta 继续 fortsätta 继续 fortsätta 复制 kopia 复制kopia 复制 kopia 复制 kopia 气泡 bubbla 气泡 bubbla 气泡 bubbla 气泡 bubbla 小心 försiktig小心 försiktig 小心 försiktig 小心 försiktig 建立 bygga 建立 bygga 祝贺 lyckönskan 祝贺 lyckönskan 包含innehålla
包含 innehålla 棋 schack 棋 schack 中文 kinesisk 中文 kinesisk 巧克力 choklad 巧克力 choklad 继续fortsätta 继续 fortsätta 复制 kopia 复制 kopia 气泡 bubbla 气泡 bubbla 小心 försiktig 小心 försiktig洞穴 grotta 洞穴 grotta 洞穴 grotta 洞穴 grotta 马戏团 circus 马戏团 circus 马戏团 circus 马戏团Circus. 明确的 Klart. 明确的 Klart. 明确的 Klart. 明确的 Klart. 壁橱 Garderobe. 壁橱 Garderobe. 壁橱 Garderobe.壁橱 garderob 正确 correct 正确 correct 正确 correct 正确 correct 咳嗽 hosta 咳嗽 hosta 咳嗽Hosta. 咳嗽 Hosta. 计数 Räkna. 计数 Räkna. 计数 Räkna. 计数 Räkna. 一对 Par. 一对 Par.一对 par 一对 par 勇气 mood 勇气 mood 勇气 mood 勇气 mood 除了 bortsett från 除了Bortsett från. 除了 Bortsett från. 除了 Bortsett från. 洞穴 Grotta. 洞穴 Grotta. 马戏团 Circus. 马戏团 Circus. 明确的 Klart.明确的 Klart 壁橱 Garderobe 壁橱 Garderobe 正确 Correct 正确 Correct 咳嗽 Hosta 咳嗽 Hosta 计数Räkna. 计数 Räkna. 一对 Par. 一对 Par. 勇气 Mood. 勇气 Mood. 除了 Bortsett från. 除了 Bortsett från.
交换 utbyta 交换 utbyta 交换 utbyta 交换 utbyta 创建 skapa 创建 skapa 创建 skapa 创建 skapa 危险 farlig 危险 farlig 危险 farlig 危险 farlig 暗 mörk 暗 mörk 暗 mörk 暗 mörk 死 död 死 död 死 död 死 död 亲kära, kin, kära, kin, kära, kin, kära, mejvida, utsökt, mejvida, utsökt, mejvida, utsökt, mejvida, utsökt. 字典 ordbok 字典 ordbok 字典 ordbok 字典 ordbok 不同 annorlunda 不同 annorlunda 不同 annorlunda 不同annorlunda. Nan. Svår. Nan. Svår. Nan. Svår. Nan. Svår. Jianghuan. Utbyta. Jianghuan. Utbyta. Chengjian. Skapa. 创建 skapa 危险 farlig 危险 farlig 暗 mörk 暗 mörk 死 död 死 död 亲kära, kin, kära, mejvida, utsökt, mejvida, utsökt, zidien, ordbok, zidien, ordbok, butong, annorlunda, butong, annorlunda. Nan. Svår. Nan. Svår. Qinfen. Flitig. Qinfen. Flitig. Qinfen. Flitig. Qinfen. Flitig. Huafen. Dela upp. Huafen. Dela upp. Huafen. Dela upp. Huafen. Dela upp. Shuang. Dubbel. Shuang. Dubbel. Shuang. Dubbel. Shuang. Dubbel. Hua. Dra. Hua. Dra. Hua. Dra.
画 dra 中 under 中 under 中 under 中 under 早 tidigt 早 tidigt 早 tidigt 早 tidigt 或 antingen 或 antingen 或 antingen 或 antingen 其他 annan 其他 annan 其他 annan 其他 annan 尴尬 generad 尴尬 generad 尴尬 generad 尴尬 generad 工程师 ingenjör 工程师 ingenjör 工程师 ingenjör 工程师 ingenjör 勤奋 flitig 勤奋 flitig 划分 dela upp 划分 dela upp 双 dubbel 双 dubbel 画 dra 画 dra 中 under 中 under 早 tidigt 早 tidigt 或 antingen 或 antingen 其他 annan 其他 annan 尴尬 generad 尴尬 generad 工程师 ingenjör 工程师 ingenjör 足够 tillräckligt 足够 tillräckligt 足够 tillräckligt 足够 tillräckligt 输入 stiga på 输入 stiga på 输入 stiga på 输入 stiga på 入口 ingång 入口 ingång 入口 ingång 入口 ingång 逃逸 fly 逃逸 fly 逃逸 fly 逃逸 fly 甚至 även 甚至 även 甚至 även 甚至 även 曾经 någonsin 曾经 någonsin 曾经 någonsin 曾经 någonsin 激发 excitera 激发 excitera 激发 excitera 激发 excitera 期望 förvänta 期望 förvänta
期望 förvänta 期望 förvänta 可以 skulle kunna 可以 skulle kunna 可以 skulle kunna 可以 skulle kunna 裂纹 spricka 裂纹 spricka 裂纹 spricka 裂纹 spricka 足够 tillräckligt 足够 tillräckligt 输入 stiga på 输入 stiga på 入口 ingång 入口 ingång 逃逸 fly 逃逸 fly 甚至 även 甚至 även 曾经 någonsin 曾经 någonsin 激发 excitera 激发 excitera 期望 förvänta 期望 förvänta 可以 skulle kunna 可以 skulle kunna 裂纹 spricka 裂纹 spricka 爬行 krypa 爬行 krypa 爬行 krypa 爬行 krypa 人行横道 övergångsställe 人行横道 övergångsställe 人行横道 övergångsställe 人行横道 övergångsställe 王冠 krona 王冠 krona 王冠 krona 王冠 krona 日常 dagligen 日常 dagligen 日常 dagligen 日常 dagligen 日期 datum 日期 datum 日期 datum 日期 datum 第八 åttonde 第八 åttonde 第八 åttonde 第八 åttonde 区别 skillnad 区别 skillnad 区别 skillnad 区别 skillnad 恐龙 dinosaurie 恐龙 dinosaurie 恐龙 dinosaurie 恐龙 dinosaurie 头晕 yr 头晕 yr 头晕 yr 头晕 yr 欲望 önskan 欲望 önskan 欲望 önskan 欲望 önskan 爬行 krypa 爬行 krypa 人行横道 övergångsställe 人行横道 övergångsställe 王冠 krona
王冠 krona 日常 dagligen 日常 dagligen 日期 datum 日期 datum 第八 åttonde 第八 åttonde 区别 skillnad 区别 skillnad 恐龙 dinosauri 恐龙 dinosauri 头晕 yr 头晕 yr 欲望 önskan 欲望önskan 灰尘 damm 灰尘 damm 灰尘 damm 灰尘 damm 美 varje 美 varje 美 varje美 varje 第十一 elfte 第十一 elfte 第十一 elfte 第十一 elfte 说明 förklara 说明 förklara 说明förklara 说明 förklara 表达 uttrycka 表达 uttrycka 表达 uttrycka 表达 uttrycka 失败 fel 失败 fel失败 fel 失败 fel 著名 känd 著名 känd 著名 känd 著名 känd 故障 fel 故障fel 故障 fel 故障 fel 偏爱 förmån 偏爱 förmån 偏爱 förmån 偏爱 förmån 恐惧 rädsla恐惧 rädsla 恐惧 rädsla 恐惧 rädsla 灰尘 damm 灰尘 damm 美 varje 美 varje 第十一elfte 第十一 elfte 说明 förklara 说明 förklara 表达 uttrycka 表达 uttrycka 失败 fel 失败 fel著名 känd 著名 känd 故障 fel 故障 fel 偏爱 förmån 偏爱 förmån 恐惧 rädsla 恐惧rädsla
发热 feber 发热 feber 发热 feber 发热 feber 领域 felt 领域 felt 领域 felt 领域 felt 填 fylla 填 fylla 填 fylla 填 fylla 找 hitta 找 hitta 找 hitta 找 hitta 第一 först 第一 först 第一 först 第一 först 固定 fixera 固定 fixera 固定 fixera 固定 fixera 地板 golv 地板 golv 地板 golv 地板 golv 跟随 följ 跟随 följ 跟随 följ 跟随 följ 国外 utländsk 国外 utländsk 国外 utländsk 国外 utländsk 忘记 glömma bort 忘记 glömma bort 忘记 glömma bort 忘记 glömma bort 发热 feber 发热 feber 领域 fält 领域 fält 填 fylla 填 fylla 找 hitta 找 hitta 第一 först 第一 först 固定 fixera 固定 fixera 地板 golv 地板 golv 跟随 följ 跟随 följ 国外 utländsk 国外 utländsk 忘记 glömma bort 忘记 glömma bort 原谅 förlåta 原谅 förlåta 原谅 förlåta 原谅 förlåta 第四 fjärde 第四 fjärde 第四 fjärde 第四 fjärde 获得 få 获得 få 获得 få 获得 få 一般 allmän 一般 allmän 一般 allmän
一般。allmän。得到。skaffa sig。得到。skaffa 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 sig。礼品。gåva。礼品。gåva。礼品。gåva。礼品。gåva。给。ge。给。ge。给。ge。给。ge。地球。klot。地球。klot。地球。klot。地球。klot。将。lim。将。lim。将。lim。将。lim。目标。mål。目标。mål。目标。mål。目标。mål。原谅。förlåta。原谅。förlåta。第四。fjärde。第四。fjärde。获得。få。获得。få。一般。allmän。一般。allmän。得到。skaffa sig。得到。skaffa sig。礼品。gåva。礼品。gåva。给。ge。给。ge。地球。klot。地球。klot。将。lim。将。lim。目标。mål。目标。mål。好。bra。好。bra。好。bra。好。bra。年级。kvalitet。年级。kvalitet。年级。kvalitet。年级。kvalitet。毕业。examen。毕业。examen。毕业。examen。毕业。examen。草。gräs。草。gräs。草。gräs。草。gräs。杂货。matvaror。杂货。matvaror。杂货。matvaror。杂货。matvaror。增长。växa。增长。växa。增长。växa。增长。växa。健身房。gym。健身房。gym。健身房。gym。健身房。gym。习惯。vana。习惯。vana。
习惯 vana 习惯 vana 半 halv 半 halv 半 halv 半 halv 处理 hantera 处理 hantera 处理 hantera 处理 hantera 好 bra 好 bra 年级 kvalitet 年级 kvalitet 毕业 examen 毕业 examen 草 gräs 草 gräs 杂货 matvaror 杂货 matvaror 增长 växa 增长 växa 健身房 gym 健身房 gym 习惯 vana 习惯 vana 半 halv 半 halv 处理 hantera 处理 hantera 收成skörda 收成 skörda 收成 skörda 收成 skörda 喜爱 favorit 喜爱 favorit 喜爱 favorit 喜爱 favorit 友好 vänlig 友好 vänlig 友好 vänlig 友好 vänlig 阻挠 omintetgöra 阻挠 omintetgöra 阻挠 omintetgöra 阻挠omintetgöra 进一步 ytterligare 进一步 ytterligare 进一步 ytterligare 进一步 ytterligare 锤子 hammare 锤子 hammare 锤子 hammare锤子 hammare 手帕 näsduk 手帕 näsduk 手帕 näsduk 手帕 näsduk 讨厌 hata 讨厌 hata 讨厌hata 讨厌 hata 听 höra 听 höra 听 höra 听 höra 天堂 himmel 天堂 himmel天堂 Himmel 天堂 Himmel 收成 Skörda 收成 Skörda 喜爱 Favorit 喜爱 Favorit 友好 Vänlig
友好。Vänlig. 阻挠。Omintetgöra. 阻挠。Omintetgöra. 进一步。Ytterligare. 进一步。Ytterligare. 锤子。Hammare. 锤子。Hammare. 手帕。Näsduk. 手帕。Näsduk. 讨厌。Hata. 讨厌。Hata. 听。Höra. 听。Höra. 天堂。Himmel. 天堂。Himmel. 重。Tung. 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 隐藏。Dölj. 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 徒步旅行。Vandring. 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 历史。Historia. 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 假日。Semester. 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 诚实。Ärliga. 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 医院。Sjukhus. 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 饥饿。Hungrig. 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 匆忙。Skynda. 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 伤害。Ont. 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 重。Tung. 重。Tung. 隐藏。Dölj. 隐藏。Dölj. 徒步旅行。Vandring. 徒步旅行。Vandring. 历史。Historia. 历史。Historia. 假日。Semester. 假日。Semester. 诚实。Ärliga. 诚实。Ärliga. 医院。Sjukhus. 医院。Sjukhus. 饥饿。Hungrig. 饥饿。Hungrig. 匆忙。Skynda. 匆忙。Skynda. 伤害。Ont. 伤害。Ont.
如果 om 如果 om 如果 om 如果 om 重要 viktig 重要 viktig 重要 viktig 重要 viktig 介绍 införa 介绍 införa 介绍 införa 介绍 införa 岛 ö 岛 ö 岛 ö 岛 ö 果酱 sylt 果酱 sylt 果酱 sylt 果酱 sylt 罐 burk 罐 burk 罐 burk 罐 burk 工作 jobb 工作 jobb 工作 jobb 工作 jobb 加入 ansluta sig 加入 ansluta sig 加入 ansluta sig 加入 ansluta sig 丛林 djungel 丛林 djungel 丛林 djungel 丛林 djungel 指示 bära 指示 bära 指示 bära 指示 bära 如果 om 如果 om 重要 viktig 重要 viktig 介绍 införa 介绍 införa 岛 ö 岛 ö 果酱 sylt 果酱 sylt 罐 burk 罐 burk 工作 jobb 工作 jobb 加入 ansluta sig 加入 ansluta sig 丛林 djungel 丛林 djungel 指示 bära 指示 bära 保持 ha kvar 保持 ha kvar 保持 ha kvar 保持 ha kvar 孩子 unge 孩子 unge 孩子 unge 孩子 unge 厨房 kök 厨房 kök 厨房 kök 厨房 kök 小猫 kattunge 小猫 kattunge 小猫 kattunge
小猫。Kattunge. 知道。Känna till. 知道。Känna till. 知道。Känna till. 知道。Känna till. 湖。Sjö. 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 语言。Språk. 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 洗衣店。Tvätt. 洗衣店。Tvätt.洗衣店 tvätt 洗衣店 tvätt 懒 låt 懒 låt 懒 låt 懒 låt 让 låta 让låta, rang, låta, rang, låta, bauchi, ha kvar, bauchi, ha kvar, haize, unge, haize, unge, chufang, kök.厨房 kök 小猫 kattunge 小猫 kattunge 知道 känna till 知道 känna till 湖 sjö 湖 sjö 语言språk 语言 språk 洗衣店 tvätt 洗衣店 tvätt 懒 låt 懒 låt 让 låta 让 låta限制 begränsa 限制 begränsa 限制 begränsa 限制 begränsa 线 linje 线 linje 线 linje 线linje så läsa så läsa så läsa så läsa tautong huvudvärk tautong huvudvärk tautong huvudvärk头痛 huvudvärk 直升机 helikopter 直升机 helikopter 直升机 helikopter 直升机 helikopter 拥抱 kram 拥抱 kram 拥抱kram 拥抱 kram 忽视 ignorera 忽视 ignorera 忽视 ignorera 忽视 ignorera 内 inuti 内 inuti
Nej. Inuti. Nej. Inuti. 有趣. Intressant. 有趣. Intressant. 有趣. Intressant. 有趣. Intressant. 铺设. Lägga. 铺设. Lägga. 铺设. Lägga. 铺设. Lägga. 限制. Begränsa. 限制. Begränsa. 线. Linje. 线. Linje. 锁. Läsa. 锁. Läsa. 头痛. Huvudvärk. 头痛. Huvudvärk. 直升机. Helikopter. 直升机. Helikopter. 拥抱. Kram. 拥抱. Kram. 忽视. Ignorera. 忽视. Ignorera. Nej. Inuti. Nej. Inuti. 有趣. Intressant. 有趣. Intressant. 铺设. Lägga. 铺设. Lägga. 生活. Liv. 生活. Liv. 生活. Liv. 生活. Liv. 孤独. Ensam. 孤独. Ensam. 孤独. Ensam. 孤独. Ensam. 批量. Massa. 批量. Massa. 批量. Massa. 批量. Massa. 幸运. Tur. 幸运. Tur. 幸运. Tur. 幸运. Tur. 机. Maskin. 机. Maskin. 机. Maskin. 机. Maskin. 狂. Galen. 狂. Galen. 狂. Galen. 狂. Galen. 方式. Sätt. 方式. Sätt. 方式. Sätt. 方式. Sätt. 游行. Marsch. 游行. Marsch. 游行. Marsch. 游行. Marsch. 市场. Marknadsföra. 市场. Marknadsföra. 市场. Marknadsföra. 市场. Marknadsföra. 结婚. Gifta sig. 结婚. Gifta sig. 结婚. Gifta sig. 结婚. Gifta sig. 生活. Liv. 生活. Liv. 孤独. Ensam. 孤独. Ensam. 批量. Massa.
批量 massa 幸运 tur 幸运 tur 机 maskin 机 maskin 狂 galen 狂 galen 方式 sätt 方式 sätt 游行 marsch 游行 marsch 市场 marknadsföra 市场 marknadsföra 结婚 gifta sig 结婚 gifta sig 意思 betyda 意思 betyda 意思 betyda 意思 betyda 医学 medicin 医学 medicin 医学 medicin 医学 medicin 提到 nämna 提到 nämna 提到 nämna 提到 nämna 金属 metall 金属 metall 金属 metall 金属 metall 中间 mitten 中间 mitten 中间 mitten 中间 mitten 威力 makt 威力 makt 威力 makt 威力 makt 心神 sinne 心神 sinne 心神 sinne 心神 sinne 小姐 fröken 小姐 fröken 小姐 fröken 小姐 fröken 时刻 ögonblick 时刻 ögonblick 时刻 ögonblick 时刻 ögonblick 钱 pengar 钱 pengar 钱 pengar 钱 pengar 意思 betyda 意思 betyda 医学 medicin 医学 medicin 提到 nämna 提到 nämna 金属 metall 金属 metall 中间 mitten 中间 mitten 威力 makt 威力 makt 心神 sinne 心神 sinne 小姐 fröken 小姐 fröken 时刻 ögonblick 时刻 ögonblick 钱 pengar 钱 pengar
Yin dong. Rörelse. Yin dong. Rörelse. Yin dong. Rörelse. Yin dong. Rörelse. Yi dong. Flytta. Yi dong. Flytta. Yi dong. Flytta. Yi dong. Flytta. Dianying. Film. Dianying. Film. Dianying. Film. Dianying. Film. Bishi. Måste. Bishi. Måste. Bishi. Måste. Bishi. Måste. Ding. Spika. Ding. Spika. Ding. Spika. Ding. Spika. Shia. Behöver. Shia. Behöver. Shia. Behöver. Shia. Behöver. Linji. Granne. Linji. Granne. Linji. Granne. Linji. Granne. Jinjang. Nervös. Jinjang. Nervös. Jinjang. Nervös. Jinjang. Nervös. Jiebu. Aldrig. Jiebu. Aldrig. Jiebu. Aldrig. Jiebu. Aldrig. Baozhi. Tidning. Baozhi. Tidning. Baozhi. Tidning. Baozhi. Tidning. Yundong. Rörelse. Yundong. Rörelse. Yidong. Flytta. Yidong. Flytta. Dianying. Film. Dianying. Film. Bishi. Måste. Bishi. Måste. Ding. Spika. Ding. Spika. Shia. Behöver. Shia. Behöver. Linji. Granne. Linji. Granne. Jinjang. Nervös. Jinjang. Nervös. Jiebu. Aldrig. Jiebu. Aldrig. Baozhi. Tidning. Baozhi. Tidning. Bucuo. Trevlig. Bucuo. Trevlig. Bucuo. Trevlig. Bucuo. Trevlig. Meiyouren. Ingen. Meiyouren. Ingen. Meiyouren. Ingen. Meiyouren. Ingen. Gangsheng. Högt. Gangsheng. Högt. Gangsheng. Högt. Gangsheng. Högt. Zhuyi. Lägga märke till. Zhuyi. Lägga märke till. Zhuyi. Lägga märke till.
注意 lägga märke till 海洋 hav 海洋 hav 海洋 hav 海洋 hav 油 olja 油 olja 油 olja 油 olja 一旦 en gång 一旦 en gång 一旦 en gång 一旦 en gång 测量 mäta 测量 mäta 测量 mäta 测量 mäta 奇迹 mirakel 奇迹 mirakel 奇迹 mirakel 奇迹 mirakel 最 mest 最 mest 最 mest 最 mest 不错 trevlig 不错 trevlig 没有人 ingen 没有人 ingen 刚声 högt 刚声 högt 注意 lägga märke till 注意 lägga märke till 海洋 hav 海洋 hav 油 olja 油 olja 一旦 en gång 一旦 en gång 测量 mäta 测量 mäta 奇迹 mirakel 奇迹 mirakel 最 mest 最 mest 整齐 perfect 整齐 perfect 整齐 perfect 整齐 perfect 吵 högljudd 吵 högljudd 吵 högljudd 吵 högljudd 没有 ingenting 没有 ingenting 没有 ingenting 没有 ingenting 经常 ofta 经常 ofta 经常 ofta 经常 ofta 只要 endast 只要 endast 只要 endast 只要 endast 拥有 egen 拥有 egen 拥有 egen 拥有 egen 包 packa 包 packa 包 packa 包 packa 痛 smärta 痛 smärta
Tong. Smärta. Tong. Smärta. Dui. Par. Dui. Par. Dui. Par. Dui. Par. Gong. Palats. Gong. Palats. Gong. Palats. Gong. Palats. 整齐. Perubat. 整齐. Perubat. 吵. Högljudd. 吵. Högljudd. 没有. Ingenting. 没有. Ingenting. 经常. Ofta. 经常. Ofta. 只要. Endast. 只要. Endast. 拥有. Egen. 拥有. Egen. 包. Packa. 包. Packa. 痛. Smärta. 痛. Smärta. 对. Par. 对. Par. 公. Palats. 公. Palats. 赦免. Förlåtelse. 赦免. Förlåtelse. 赦免. Förlåtelse. 赦免. Förlåtelse. 通过. Passera. 通过. Passera. 通过. Passera. 通过. Passera. 和平. Fred. 和平. Fred. 和平. Fred. 和平. Fred. 完善. Perfect. 完善. Perfect. 完善. Perfect. 完善. Perfect. 挑. Plocka. 挑. Plocka. 挑. Plocka. 挑. Plocka. 图片. Bild. 图片. Bild. 图片. Bild. 图片. Bild. 片. Bit. 片. Bit. 片. Bit. 片. Bit. 盘子. Tallrik. 盘子. Tallrik. 盘子. Tallrik. 盘子. Tallrik. 诗. Dikt. 诗. Dikt. 诗. Dikt. 诗. Dikt. 流行. Populär. 流行. Populär. 流行. Populär. 流行. Populär. 赦免. Förlåtelse. 赦免. Förlåtelse. 通过. Passera. 通过. Passera. 和平. Fred.
和平 fred 完善 perfect 完善 perfect 挑 plocka 挑 plocka 图片 bild 图片 bild 片 bit 片 bit 盘子 tallrik 盘子 tallrik 诗 dikt 诗 dikt 流行 populär 流行Populär. 土豆 Potatis. 土豆 Potatis. 土豆 Potatis. 土豆 Potatis. 实践 Öva. 实践 Öva. 实践 Öva.实践 öva 比较喜欢 föredra 比较喜欢 föredra 比较喜欢 föredra 比较喜欢 föredra 奖 pris 奖 pris 奖pris 奖 pris 上市 offentlig 上市 offentlig 上市 offentlig 上市 offentlig 拉 dra 拉 dra拉 dra 拉 dra 瞳孔 elev 瞳孔 elev 瞳孔 elev 瞳孔 elev 推 tryck 推Tryck. 推 Tryck. 推 Tryck. 二十五美分硬币 Fjärdedel. 二十五美分硬币 Fjärdedel. 二十五美分硬币 Fjärdedel. 二十五美分硬币 Fjärdedel. 快 Snabbt.快 snabbt 快 snabbt 快 snabbt 土豆 potatis 土豆 potatis 实践 öva 实践 öva 比较喜欢Föredra. 比较喜欢 Föredra. 奖 Pris. 奖 Pris. 上市 Offentlig. 上市 Offentlig. 拉 Dra. 拉 Dra.瞳孔 elev 瞳孔 elev 推 tryck 推 tryck 二十五美分硬币 fjärdedel 二十五美分硬币 fjärdedel 快 snabbt 快snabbt
相当 ganska 相当 ganska 相当 ganska 相当 ganska 种族 lop 种族 lop 种族 lop 种族 lop 提高 höja 提高 höja 提高 höja 提高 höja 读 läsa 读 läsa 读 läsa 读 läsa 真实 verklig 真实 verklig 真实 verklig 真实 verklig 记录 spela in 记录 spela in 记录 spela in 记录 spela in 垃圾 vägra 垃圾 vägra 垃圾 vägra 垃圾 vägra 修理 reparera 修理 reparera 修理 reparera 修理 reparera 尊重 respect 尊重 respect 尊重 respect 尊重 respect 相反 motsatt 相反 motsatt 相反 motsatt 相反 motsatt 相当 ganska 相当 ganska 种族 lop 种族 lop 提高 höja 提高 höja 读 läsa 读 läsa 真实 verklig 真实 verklig 记录 spela in 记录 spela in 垃圾 vägra 垃圾 vägra 修理 reparera 修理 reparera 尊重 respect 尊重 respect 相反 motsatt 相反 motsatt 外 utanför 外 utanför 外 utanför 外 utanför 过去 dåtid 过去 dåtid 过去 dåtid 过去 dåtid 花生 jordnöt 花生 jordnöt 花生 jordnöt 花生 jordnöt 包 skala 包 skala 包 skala
包skala 请 snälla du 请 snälla du 请 snälla du 请 snälla du 池塘 dam 池塘 dam 池塘 dam 池塘 dam 邮局 postkontor 邮局 postkontor 邮局 postkontor 邮局 postkontor 私人的 privat 私人的 privat 私人的 privat 私人的 privat 很快 snabbt 很快 snabbt 很快 snabbt 很快 snabbt 恢复 återställa 恢复 återställa 恢复 återställa 恢复 återställa 外 utanför 外 utanför 过去dåtid 过去 dåtid 花生 jordnöt 花生 jordnöt 包 skala 包 skala 请 snälla du 请 snälla du 池塘 dam 池塘 dam 邮局 postkontor 邮局 postkontor 私人的 privat 私人的 privat 很快 snabbt 很快snabbt 恢复 återställa 恢复 återställa 返回 lämna tillbaka 返回 lämna tillbaka 返回 lämna tillbaka 返回 lämna tillbaka 丰富 rik丰富 rik 丰富 rik 丰富 rik 岩石 sten 岩石 sten 岩石 sten 岩石 sten 滚rulla, 滚 rulla, 滚 rulla, 滚 rulla, 玫瑰 reste sig, 玫瑰 reste sig, 玫瑰 reste sig, 玫瑰 reste sig.无理 oförskämd 无理 oförskämd 无理 oförskämd 无理 oförskämd 赶 rusa 赶 rusa 赶 rusa 赶rusa, fan, segla, fan, segla,
翻 segla 翻 segla 咸 salt 咸 salt 咸 salt 咸 salt 保存 spara 保存 spara 保存 spara 保存 spara 返回 lämna tillbaka 返回 lämna tillbaka 丰富 rik 丰富 rik 岩石 sten 岩石 sten 滚 rulla 滚 rulla 玫瑰 reste sig 玫瑰 reste sig 无理 oförskämd 无理 oförskämd 赶 rusa 赶 rusa 翻 segla 翻 segla 咸 salt 咸 salt 保存 spara 保存 spara 时间表 schema 时间表 schema 时间表 schema 时间表 schema 科学 vetenskap 科学 vetenskap 科学 vetenskap 科学 vetenskap 瓜 repa 瓜 repa 瓜 repa 瓜 repa 第二 andra 第二 andra 第二 andra 第二 andra 似乎 verka 似乎 verka 似乎 verka 似乎 verka 句子 mening 句子 mening 句子 mening 句子 mening 服务 tjäna 服务 tjäna 服务 tjäna 服务 tjäna 一些 flera 一些 flera 一些 flera 一些 flera 硬 skall 硬 skall 硬 skall 硬 skall 形状 form 形状 form 形状 form 形状 form 时间表 schema 时间表 schema 科学 vetenskap 科学 vetenskap 瓜 repa
瓜。repa。第二。andra。第二。andra。似乎。verka。似乎。verka。句子。mening。句子。mening。服务。tjäna。服务。tjäna。一些。flera。一些。flera。硬。skall。硬。skall。形状。form。形状。form。分享。dela med sig。分享。dela med sig。分享。dela med sig。分享。dela med sig。架。hylla。架。hylla。架。hylla。架。hylla。闪耀。glans。闪耀。glans。闪耀。glans。闪耀。glans。射击。skjuta。射击。skjuta。射击。skjuta。射击。skjuta。短。kort。短。kort。短。kort。短。kort。喊。skrika。喊。skrika。喊。skrika。喊。skrika。害羞。blyg。害羞。blyg。害羞。blyg。害羞。blyg。标志。skylt。标志。skylt。标志。skylt。标志。skylt。无声。tyst。无声。tyst。无声。tyst。无声。tyst。以来。eftersom。以来。eftersom。以来。eftersom。以来。eftersom。分享。dela med sig。分享。dela med sig。架。hylla。架。hylla。闪耀。glans。闪耀。glans。射击。skjuta。射击。skjuta。短。kort。短。kort。喊。skrika。喊。skrika。害羞。blyg。害羞。blyg。标志。skylt。标志。skylt。无声。tyst。无声。tyst。以来。eftersom。以来。eftersom。
先生。Herr。先生。Herr。先生。Herr。先生。Herr。坐。Sitta。坐。Sitta。坐。Sitta。坐。Sitta。第六。Sjätte。第六。Sjätte。第六。Sjätte。第六。Sjätte。尺寸。Storlek。尺寸。Storlek。尺寸。Storlek。尺寸。Storlek。跳跃。Hoppa。跳跃。Hoppa。跳跃。Hoppa。跳跃。Hoppa。睡觉。Sova。睡觉。Sova。睡觉。Sova。睡觉。Sova。平滑。Slät。平滑。Slät。平滑。Slät。平滑。Slät。喷嚏。Nysa。喷嚏。Nysa。喷嚏。Nysa。喷嚏。Nysa。所以。Så。所以。Så。所以。Så。所以。Så。你。Jord。你。Jord。你。Jord。你。Jord。先生。Herr。先生。Herr。坐。Sitta。坐。Sitta。第六。Sjätte。第六。Sjätte。尺寸。Storlek。尺寸。Storlek。跳跃。Hoppa。跳跃。Hoppa。睡觉。Sova。睡觉。Sova。平滑。Slät。平滑。Slät。喷嚏。Nysa。喷嚏。Nysa。所以。Så。所以。Så。你。Jord。你。Jord。粗。Grov。粗。Grov。粗。Grov。粗。Grov。带。Säck。带。Säck。带。Säck。带。Säck。拍卖。Försäljning。拍卖。Försäljning。拍卖。Försäljning。拍卖。Försäljning。第七。Sjunde。第七。Sjunde。第七。Sjunde。
第七。sjunde。某物。något。某物。något。某物。något。某物。något。某处。någonstans。某处。någonstans。某处。någonstans。某处。någonstans。不久。snart。不久。snart。不久。snart。不久。snart。酸。sur。酸。sur。酸。sur。酸。sur。空间。rymden。空间。rymden。空间。rymden。空间。rymden。狼。varg。狼。varg。狼。varg。狼。varg。粗。grov。粗。grov。带。säck。带。säck。拍卖。försäljning。拍卖。försäljning。第七。sjunde。第七。sjunde。某物。något。某物。något。某处。någonstans。某处。någonstans。不久。snart。不久。snart。酸。sur。酸。sur。空间。rymden。空间。rymden。狼。varg。狼。varg。言语。tal。言语。tal。言语。tal。言语。tal。花。spendera。花。spendera。花。spendera。花。spendera。蜘蛛。spindel。蜘蛛。spindel。蜘蛛。spindel。蜘蛛。spindel。传播。spridning。传播。spridning。传播。spridning。传播。spridning。支架。stå。支架。stå。支架。stå。支架。stå。步。steg。步。steg。步。steg。步。steg。仍然。fortfarande。仍然。fortfarande。仍然。fortfarande。仍然。fortfarande。故事。berättelse。故事。berättelse。
故事 berättelse 故事 berättelse 奇怪 konstig 奇怪 konstig 奇怪 konstig 奇怪 konstig 罢工 strejk 罢工 strejk 罢工 strejk 罢工 strejk 言语 tal 言语 tal 花 spendera 花 spendera 蜘蛛 spindel 蜘蛛 spindel 传播 spridning 传播 spridning 支架 stå 支架 stå 步 steg 步 steg 仍然 fortfarande 仍然 fortfarande 故事 berättelse 故事 berättelse 奇怪 konstig 奇怪 konstig 罢工 strejk 罢工 strejk 笨 korkad 笨 korkad 笨 korkad 笨 korkad 这样 sådan 这样 sådan 这样 sådan 这样 sådan 晴朗 solig 晴朗 solig 晴朗 solig 晴朗 solig 供应 tillförsel 供应 tillförsel 供应 tillförsel 供应 tillförsel 甜 ljuv 甜 ljuv 甜 ljuv 甜 ljuv 摇摆 svänga 摇摆 svänga 摇摆 svänga 摇摆 svänga 表 tabell 表 tabell 表 tabell 表 tabell 采取 tå 采取 tå 采取 tå 采取 tå 味道 smak 味道 smak 味道 smak 味道 smak 教 lära 教 lära 教 lära 教 lära 笨 korkad 笨 korkad 这样 sådan 这样 sådan 晴朗 solig
晴朗。Solig. 供应。Tillförsel. 供应。Tillförsel. 甜。Ljuv. 甜。Ljuv. 摇摆。Svänga. 摇摆。Svänga. 表。Tabell. 表。Tabell. 采取。Tå. 采取。Tå. 味道。Smak. 味道。Smak. 教。Lära. 教。Lära. 告诉。Säga. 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 可怕。Fruktansvärd. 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 Bi. En. Bi. En. Bi. En. Bi. En. 剧院. Teater. 剧院. Teater. 剧院. Teater. 剧院. Teater. 贼. Tjuv. 贼. Tjuv. 贼. Tjuv. 贼. Tjuv. 认为. Tror. 认为. Tror. 认为. Tror. 认为. Tror. 这个. Detta. 这个. Detta. 这个. Detta. 这个. Detta. 虽然. Fastän. 虽然. Fastän. 虽然. Fastän. 虽然. Fastän. 腹痛. Magont. 腹痛. Magont. 腹痛. Magont. 腹痛. Magont. 扔. Kasta. 扔. Kasta. 扔. Kasta. 扔. Kasta. 告诉. Säga. 告诉. Säga. 可怕. Fruktansvärd. 可怕. Fruktansvärd. Bi. En. Bi. En. 剧院. Teater. 剧院. Teater. 贼. Tjuv. 贼. Tjuv. 认为. Tror. 认为. Tror. 这个. Detta. 这个. Detta. 虽然. Fastän. 虽然. Fastän. 腹痛. Magont. 腹痛. Magont. 扔. Kasta. 扔. Kasta.
领带 slips 领带 slips 领带 slips 领带 slips 小 mycket liten 小 mycket liten 小 mycket liten 小 mycket liten 累 trött 累 trött 累 trött 累 trött 一起 tillsammans 一起 tillsammans 一起 tillsammans 一起 tillsammans 舌 tunga 舌 tunga 舌 tunga 舌 tunga 学科 ämne 学科 ämne 学科 ämne 学科 ämne 扫 sopa 扫 sopa 扫 sopa 扫 sopa 眼泪 riva 眼泪 riva 眼泪 riva 眼泪 riva 这些 dessa 这些 dessa 这些 dessa 这些 dessa 太 för 太 för 太 för 太 för 领带 slips 领带 slips 小 mycket liten 小 mycket liten 累 trött 累 trött 一起 tillsammans 一起 tillsammans 舌 tunga 舌 tunga 学科 ämne 学科 ämne 扫 sopa 扫 sopa 眼泪 riva 眼泪 riva 这些 dessa 这些 dessa 太 för 太 för 游览 tur 游览 tur 游览 tur 游览 tur 镇 stad 镇 stad 镇 stad 镇 stad 传统 traditionell 传统 traditionell 传统 traditionell 传统 traditionell 旅行 resa 旅行 resa 旅行 resa
旅行 resa 宝藏 skatt 宝藏 skatt 宝藏 skatt 宝藏 skatt 旅 resa 旅 resa 旅resa 旅 resa 麻烦 problem 麻烦 problem 麻烦 problem 麻烦 problem 信任 förtroende 信任 förtroende信任 förtroende 信任 förtroende 两次 dubbelt 两次 dubbelt 两次 dubbelt 两次 dubbelt 雨伞 paraply 雨伞paraply 雨伞 paraply 雨伞 paraply 游览 tur 游览 tur 镇 stad 镇 stad 传统 traditionell传统 traditionell 旅行 resa 旅行 resa 宝藏 skatt 宝藏 skatt 旅 resa 旅 resa 麻烦problem 麻烦 problem 信任 förtroende 信任 förtroende 两次 dubbelt 两次 dubbelt 雨伞 paraply 雨伞 paraply了解 förstå 了解 förstå 了解 förstå 了解 förstå 大学 universitet 大学 universitet 大学 universitet 大学universitet 繁乱 upprörd 繁乱 upprörd 繁乱 upprörd 繁乱 upprörd 有用 användbar 有用 användbar 有用 användbar有用 användbar 有价值 värdefulla 有价值 värdefulla 有价值 värdefulla 有价值 värdefulla 各个 olika 各个 olika 各个olika, 各个 olika, 广大 omfattande, 广大 omfattande, 广大 omfattande, 广大 omfattande, 牙膏 tandkräm, 牙膏 tandkräm
Yagao. Tandkräm. Yagao. Tandkräm. Shitu. Se. Shitu. Se. Shitu. Se. Shitu. Se. Cun. By. Cun. By. Cun. By. Cun. By. 了解. Förstå. 了解. Förstå. 大学. Universitet. 大学. Universitet. 繁乱. Upprörd. 繁乱. Upprörd. 有用. Användbar. 有用. Användbar. 有价值. Värdefulla. 有价值. Värdefulla. 各个. Olika. 各个. Olika. 广大. Omfattande. 广大. Omfattande. 牙膏. Tandkräm. 牙膏. Tandkräm. 试图. Se. 试图. Se. 村. By. 村. By. 等待. Vänta. 等待. Vänta. 等待. Vänta. 等待. Vänta. B. Vägg. B. Vägg. B. Vägg. B. Vägg. Xiang. Vilja. Xiang. Vilja. Xiang. Vilja. Xiang. Vilja. Vomen. Vi. Vomen. Vi. Vomen. Vi. Vomen. Vi. Chuan. Ha på sig. Chuan. Ha på sig. Chuan. Ha på sig. Chuan. Ha på sig. Nali. Vår. Nali. Vår. Nali. Vår. Nali. Vår. Naige. Som. Naige. Som. Naige. Som. Naige. Som. 为什么? Varför? 为什么? Varför? 为什么? Varför? 为什么? Varför? 将. Kommer. 将. Kommer. 将. Kommer. 将. Kommer. 希望. Önskar. 希望. Önskar. 希望. Önskar. 希望. Önskar. 等待. Vänta. 等待. Vänta. B. Vägg. B. Vägg. Xiang. Vilja.
想 vilja 我们 vi 我们 vi 穿 ha på sig 穿 ha på sig 哪里 vår 哪里 vår 哪一个 som 哪一个 som 为什么 varför 为什么 varför 将 kommer 将 kommer 希望 önskar 希望 önskar 无 utan 无 utan 无 utan 无 utan 杀 gone 杀 gone 杀 gone 杀 gone 然而 en 然而 en 然而 en 然而 en 年轻 ung 年轻 ung 年轻 ung 年轻 ung 牙疼 tandverk 牙疼 tandverk 牙疼 tandverk 牙疼 tandverk 类型 typ 类型 typ 类型 typ 类型 typ 平时 vanligtvis 平时 vanligtvis 平时 vanligtvis 平时 vanligtvis 谁的 vars 谁的 vars 谁的 vars 谁的 vars 优胜者 vinnare 优胜者 vinnare 优胜者 vinnare 优胜者 vinnare 木琴 xylofon 木琴 xylofon 木琴 xylofon 木琴 xylofon 无 utan 无 utan 杀 gone 杀 gone 然而 en 然而 en 年轻 ung 年轻 ung 牙疼 tandverk 牙疼 tandverk 类型 typ 类型 typ 平时 vanligtvis 平时 vanligtvis 谁的 vars 谁的 vars 优胜者 vinnare 优胜者 vinnare 木琴 xylofon 木琴 xylofon